Välkomna till en ny video. Idag spelar vi PewDiePie's Tuber Simulator. Jag spelar välkommen till PewDiePie's Tuber Simulator. Låt oss göra en video. Först kamera. Jag måste kamera lite här. Ja, jag kan köpa coola prylar. Här är prisvärda. Borde inte kallas grej för snåla människor. Prisar låter bättre. Tänk om det var typ att alla som började med YouTube fick träffa PewDiePie. Det hade varit coolt ifall att alla som börjar med YouTube. Jag fick... Här har en kamera som ser ut att vara vänd åt fel håll. Ja, eller det beror på vad jag vill fick. Alltså, jag har en jättestor kartong som jag sitter och håller på med. Väggen är rötna. Jag skapar min första video. Här börjar jag med... Jag har tänkt göra den här rumpkanalen ganska länge. Bara att jag inte haft tid att göra det. Inte närheten vad jag får dock. Jag får inte glömma att klarma. Om att gå ner till butiken. Självklart. Ja, men fattig grej. Vad ska en liten kartong bli? Hur kan man ens köpa? Alltså det känns konstigt att man... Jag kan boosta. Hur kan jag... Är det typ att de köper mer? Så vi kan... Hur kan... Jag får väldigt... Mycket subs och sånt. Jag har bara 2 subs, men... Jag ska skapa en om spel och djur. You gonna catch them all. Är det Pokémon-video nu? För Pokémon är ju catch them all. Kanske är det bara att... Men nu ska vi titta lite på guld. Nu tar vi guldet då. Ställ in kanalnamn. Men hur kan jag ha fått 2 subs innan jag ska heta så här heter jag. Nej, men det är trasigt tycker jag. Jaha. Så här heter jag såklart. Rumpidump. Nej. Så. Loggar in. Nu... Nu kommer vi in här. Jag gör ganska fattiga videos just nu. Jag vet ingenting. Kan inget om YouTube. Nu. Nej, tack. Helst inte. Djur och natur ska jag göra en video om. Ska köpa en. Kan köpa hår här inne. Jag kan köpa hår. Såklart att jag ska vara flintskallig. Som jag är röd och... Där är jag flintskallig. Och kläder såklart. Jag tar fattigdomskläder.
kläderna. Hur fan måste... Skvirt eller humping tre? Ett humping tre är det här. Så, nu... Climb. Nu skapar vi en ny. Vad ska den här videon handla om? Den ska handla om djur part 2 verkar det som. Vänta, vad var det där? Jag hörde en örn. Är det den som hade... Vad är det? Kommer... Ja, kan man trycka på den? Jag ska inte trycka på den. Ja. Sveriges flagga. Jag fick 25 visning. Jag fick slavar som tittade på mina videos i en låda. Så kan man utöka sitt rum. Det kostar jättemycket. Pewdiepie. Jag måste snälla få snabbare. 19 subs på snabbt natur och spel jag handlar om. Jag ska titta här, lite prisvärde, men så kallat saker för snåla människor. Så vad ska jag ens ett fönster göra för nytta för att jag ska växa upp på YouTube? Puggel. Men. Kör, snälla. Jag får typ ingenting. Nej. Jag ska köra. Nej. No. Jag håller på att förlora alla mina visningar. Det tar just nu då. Jag undrar hur många av mina. Det känns inte kom. För det känns. För man kan ju bli av med subs. Men ifall. När man ska göra saker. Är det, typ, är det att man tar bort den av sina videos. Så förlorar man sina visningar. För att man gör det. Nu ska vi se här vad vi får. Ett litet fönster. Rumpidump. Växer på YouTube. Oh. Jag har örnen. Varför jag kan inte trycka på den igen? Måste man trycka direkt på låt? Jag fick 5 sub. Jag fick 5 stycken slavar som subbar på min kanal. 6 stycken. Skrattvit. Det finns den här videon på YouTube. Vad gör ens alla de här pixeldamm? Jag vill köpa lite bättre golv, men det kunde jag visst inte göra. Så jag växer lite på YouTube. Så nu, jag håller på att växa. Jag kan köka på djursaker. Jag ser glad ut när jag bara sitter där och tittar på min dator och ser att jag... Jag håller på att generera visning. Jag har ingen... Ja, varför har jag en kamera som inte... Som är vänd... Bara... Jag fick sponsorer från himlen. Det kommer sponsorer från helvetet till mig. Så, nu får vi det saken här klart. Nu ska jag köpa lite saker för att levla upp. Kategorier. Kanske. Jag måste nog fina upp mitt hus lite. Byta ut den där lilla grejen mot en
Den här kartongen måste nog bytas ut mot en riktig hylla. För det går inte annars. Jag kommer inte kunna växa på YouTube utan en riktig, om jag inte ens har en riktig hylla i mitt huvud. Jag är ganska fattig just nu. Stjärndamm. Så, rakt. Det var ganska bra. 4 sekunder. Fan. Vad gör ens det här så att de får, så att de kommer snabbare med leveransen? Vad jättenära. Nej. Lite sånt där dag. Fick en, min nya leverans har kommit. Yay! Fick jag inte belöningen? Jag kan köpa saker här. Jag kan göra så att jag får 5% mer visningar. Ja, jag kan hämta belöningar. Jag måste hämta ut mina såna där talking shrimp. Köp, titta här och så. Jag köper en djur, en skål här, men den verkar inte jag ha råd med. Fan, jag har inte råd. Köp en skål. Jag måste få mig fler visningar. För att få... Jag orkar inte titta på de andra grejerna, vad det är. Jag tror ändå inte att jag kommer... Ja, oh, man får prenumeranter och visningar när man trycker på de här. Så då måste jag... göra det, för jag vill ha mer subs och sånt. Jag får jättemycket visningar och subs. Går till ett pratande shrimp. Jag måste gå ut och titta här hur det är. Hur det går. Jag ska titta på den här YouTube-rank. Mitt mål är den här serien ska vara att gå om PewDiePie med prenumeranter. Han har 87 mil. Han har 87 miljoner. Det tar nog väldigt lång tid. Det tror också att det är lättare att få sub. Den där mätaren är väl någonting de uppdaterar så fort han får subs i verkligheten. Nu måste vi... Nu ska vi skapa en ny video. Det ska vara om djur och spel igen. De kan bli populära. Jag måste nog ta och köpa en... Jag ska köpa en sån här skål. Jag måste nog göra mig av med den där kartongen så fort som möjligt. Den här, bort med den. Usch, jag vill inte se den nu. Eller vi kan faktiskt behålla den bara att vi... Jag tänker så här, det här var mitt första... Jag ska så visa upp den nu. Man blir jättekänd på YouTube här. Jag vill få as mycket subs. Ska jag visa den här för alla subs i en video? Alla som Nej! Nu kör vi. Nu måste leveransen komma. Snart.
Vad kommer det kosta då med YouTube? Jag är puggelberoende. Nej men nej. Måste. Nej. Leveransen är här om en minut. I verkligheten hade inte jag tyckt att det var jättemycket, men nej. Man, i det här spelet kan man ju få såna grejer som med typ att de en sån här grej som gör att så att när folk trycker in på ens video så fastnar muspekaren så att de inte kan klicka ut från videon så att man får så den grejen gör så att man får mer vis. Jag skapar en video om smink och skratt. Smink och komedi ska det vara i den här videon. En sån har kommit. Ja, den där djurgrejen rankar upp jätte. Det är kunskapsträdet är. Anledningen varför jag vill satsa på djur nu är för att den här örnen som kommer här är ett djur och då vill jag typ hylla örnen för att den lämnar saker till mig. Uppgradera djur lite här. Nu kan tjäna mer pengar på djur. Men jag vill valutan i det här stället är ju visningar liksom. Ja men jag tycker nog att vi tar och avslutar videon så håll käften så ses vi i nästa video. Hej då.